Tja, Vaxman, och välkomna till Reddit Kaos. Den här Reddit Kaosen kommer upp lite sent idag. Och hela anledningen är för att jag hade en jävligt nice morgon. Där jag gick upp långsamt, satte mig ner, tog det lugnt. Åt mina knäckebröd, drack lite varm choklad. Satte mig vid datorn, kollade anime och allt det där som man gör på morgonen, du vet. Och sen stressa ingenting. Tills nu då jag spelar in den här videon så blir skitstressad igen. Men det finns flera anledningar till varför jag inte lagt upp videos varenda dag. Och största anledningen är att jag har ett sponsorship på gång. Som ni kan se här i bakgrunden. Det ligger en massa tangentbord där. Så det tar upp mycket space i mitt huvud. Och inte nummer det, partybots. Jag kan inte säga så mycket om partybots, men det jobbas väldigt hårt på det just nu. Och som ni kanske sett, märkt eller hört, så har jag börjat träna en jävla massa. Och jag har också börjat gå ut och skata en jävla massa. Varenda dag som var bra väder går jag ut och skatar i typ 2-3 timmar. Så 2-3 timmar mindre varje dag är mina dagar nu också. Sen har vi också börjat spela Dead Island 2, som kommer komma ut för members, by the way. Jag är inte säker på om jag kommer göra en serie på det på main-kanalen, för att det är så jävla blodigt det spelet. Men ja, skriv gärna i kommentarerna om ni vill se att den serien kommer ut på main-kanalen som klippt också. Jag kan ju sätta en 18-års flagga direkt i början av spelet, obviously. Och sen är det fredag, lördag och söndag försvinner direkt på grund av att det är fredagsstream, lördagsstream för members och programmeringsdag för söndag. Så 3 dagar i veckan försvinner automatiskt puff iväg också. Det känns som jag kanske har börjat ta an mig lite för mycket. Men jag ville hålla också på med den här toolboxen till DaVinci Resolve. Som, by the way, är klar nu och finns ute. Så ni alla vet vid det här laget att jag försöker optimisera typ praktiskt taget allting jag gör vid datorn. För att få mer tid till annat och för att kunna göra bättre kvalitet för er. Och det holy grail av produktivitet har kommit ut nu för alla er som använder DaVinci Resolve Studio. Ja, ni måste tyvärr ha betalversionen. Så jag ville ha hållit på med en workflow integration här som heter DaVinci Toolbox. Och enda anledningen varför jag säger vi är bara för att jag har typ hjälpt till att försöka få testa och allting sånt här. Jag har inte gjort själva scriptingen överhuvudtaget. Så hela grejen är gjord av Ville, men jag har kommit med useful information, I guess. Så det första ni ser i den här toolboxen är att det finns massa olika moduler här. Och ja, många av dem här är bra att ha en liten notes-grej, att kunna lägga till quick properties, det är zoom-skriptet automatiskt. Och här borta så har vi render-skript. Jag kan praktiskt ta och klicka raft, render, och så är allting klart. Den lägger i rätt mapp, den lägger på en siffra efteråt. Om den siffran redan finns så ökar den upp en gång med siffran. Du kan klicka i den här om du vill köra råmaterialet istället. Om du vill overwrita, döpa om det. Allting är redan sparat så att du slipper gå till renderfliken överhuvudtaget. Här borta så har vi mappar man kan ställa in. Så jag har ställt in den här mappen här, vilket gör att klickar på den så kommer den öppna mappen jag har alla klipp i, helt enkelt. Vi har clipboard-grejen så att jag till exempel kan ta en liten screenshot här borta, klicka på den och då kommer den automatiskt pasta den clipboard-grejen så jag precis kopierar det i DaVinci Resolve, vilket också gör att du kan kopiera bilder från internet och bara klicka på den knappen så är det inne i DaVinci Resolve. Du behöver inte spara ner bilden, dra in bilden och hålla på och såna jävla skit. Det är praktiskt taget bara Shift Windows S, markera skärmen vart du nu vill, oavsett om det är en bild eller inte. Klicka på den där en gång och här har du den grejen i DaVinci Resolve. Hur snabbt som helst. Om jag undrar var den här filen är någonstans på min dator så finns det en liten modul här som är Open File at Playhead. Och om jag klickar på den så kan jag se att, oh, den sparas faktiskt i DaVinci Toolbox Clipboard Dead Island 2-projektet som, by the way, bara ett tomt projekt just nu. Och sen här uppe har vi en modul som är Timecode och då kanske ni sitter och tänker, men Marcus, timecoden finns här nere. Är du helt dum i huvudet? Och ja, den finns där och den börjar för det första på en timme, vilket är standard för DaVinci Resolve. Men låt oss säga att du börjar ditt projekt där med en endpoint. Hur vet du exakt vad tiden är exakt där? För där borde den vara noll då vid det laget. Den är fortfarande 40 sekunder in enligt den här. Så du kan inte på något lätt sätt se hur långt du har kommit på ditt klipp om du inte startar exakt i början. Vilket jag aldrig gör, för om jag vill lägga någonting innan starten, då vill jag kunna göra det. Så i vanliga fall så måste du ta och klicka ut en outpoint också där du håller på att redigera till. Vilket gör att du kan se din tid här uppe. Men så jobbigt ska det inte vara. Jag ska inte behöva klicka på 2 knappar och göra ett musdrag för att kunna se den informationen. Jag borde bara kunna lägga till en liten marker här som är marker tool endpoint här. Och då tar den istället och kör därifrån. Så nu kan jag direkt se här hela tiden. Ha den här på en annan skärm och kunna se exakt hur lång videon är.
Och här kan jag säga att den är då 20 sekunder till exempel. Här nere har vi video progress. Så har ni aldrig velat veta hur lång tid det faktiskt är kvar på videon ni håller på att redigera. Om ni satsar på att få videon till 20 minuter. Då kan man skriva in 20 i den här lilla rutan här. Och då kommer den ta från din marker eller från start beroende på vad du har ställt in. Så i mitt fall, från marker 20 minuter fram så kommer det finnas en loading bar där. Så om jag drar den här så kan vi se att vid runt 10 minuter här uppe så är den över 50%, vilket är det den ska vara eftersom den är insta på 20 minuter och vi är på 11 minuter uppe. Och drar vi den här över 20, då kommer den där vara på 100%. Men nu kommer det viktigaste av allt. Vi tar bort allting i det här projektet. Så delete everything. Det finns inte ens en timeline i det här laget. Och det är den här quick actions. Så i den här så kan du ställa in exakt vad som ska ske, när det ska ske och i vilken ordning och allting sånt här. Så jag har dragit ett litet exempel här som är extremt. I vanliga fall så kanske du vill adda lite tracks och sen döpa om de tracksen och kanske fixa upp din timeline lite grann, adda new timeline och så vidare. Jag har en här som har normal room här som standard, och ni kan se att det är ganska mycket grejer den här gör. Och vad tillåter det här mig att göra? Här har vi ett råmaterial. Men vad är det här vi ser i timelinen här? Vi kan se att videoklippet är, där är jag. Och på andra sidan så är spelet. Så de ligger sida vid sida helt enkelt. Det är så jag spelar in videos. Jag spelar in dem på det här sättet. Problemet med detta är att jag måste ta och fixa till detta. Så praktiskt taget, det jag gör i vanliga fall, det är att jag klonar den här och sen tar jag och drar den här till rätt plats på skärmen. Och så tar jag den undre, drar den till rätt plats av skärmen. Och där har jag spel och video. Och sen kan jag kanske zooma ner den här lite grann, lägga den i hörnet. Och sen måste jag croppa den, lägga på green screen-effekten. Och sen kanske också jag vill ha en full cam med den här virtuella bakgrunden i bakgrunden. Så att det passar in, kanske color-correctat och färgkodat och döpt om. Och det blir till slut väldigt mycket grejer du måste göra på ett enda klipp för att få det redo att börja redigeras. Så det enda vi borde behöva göra nu är att klicka run actions. Och den kommer gå igenom alla de här på det klippet där jag är. Så, let's go! Och den bara kör igenom allting, klipper rätt och lägger till bakgrunden, lägger till LUTs, döper om det, byter färg. Och där är det klart! Så helt enkelt, här har vi klippet för fullcam. Den har bakgrunden också inlagd, så om jag mutar den så kan ni se att det andra klippet hamnar bakom. Så det är så jag klipper i vanliga fall. Jag gör ett klipp och sen mutar den över det, och då åker jag ner till den här camen. Vilket ni kan se att den har lagt till greenscreenen på min cam. Lagt camen nere i hörnet och fixat till det. Och den har också lagt spelet rätt på vart den ska vara någonstans. Den har också döpt om alla de här. Så om vi zoomar in här ska vi se att den heter full cam, cam gameplay. Den har linkat alla de här så att det blir ett klipp. Och jag behöver bara klippa eller klicka på en enda. Och den har också mutat första tracket som jag inte använder ifall jag redigerar. Det använder jag bara ifall jag laddar upp direkt. Sen har den ändrat färger på alla tracksen här nere så jag vill ha det. Och den har också lagt till två extra ljudtracks här nere som är music och sound effects. För det är där jag brukar ha musik och sound effects. Den har också döpt om alla tracks till all gameplay, mic, discord, audio 5 och audio 6 har inte döpt om än. Och även videotracksen här uppe heter också gameplay, cam och full cam. Så den har gjort allting i ett enda jäkla klipp. Och det här hade tagit mig, jag vet inte, säkert 10 minuter varje gång jag ska börja redigera en video. Och då är jag ändå ganska efficient på det och har power grades och lite såna här saker som kan hjälpa mig med det. Och låt oss säga att jag är klar här nu då. Hur kan jag rendera ut detta snabbare med quick render? Hur är det snabbare än att rendera från render pagen? Jo, du kan sätta en inpoint och en outpoint via markers istället. Och sen välja profil, raft, klicka render. Det är allt. Då börjar den rendera. Den tar bort allting som redan låg i den här. Det kan man välja om den ska göra eller inte. Den la automatiskt på siffran 4 i slutet. För att jag tydligen har 3 raft-avsnitt redan i mappen. Och den visste exakt vilken mapp den skulle lägga sig i. För att jag har ställt in på den här. Och jag kan senare klicka på den här folder-texten här. För att komma in i mappen där det ligger just nu. Och vi kan se att vår rendering är den här. Så då kanske ni förstår varför jag är ganska exalterad över Villes toolbox. För att, oh my god, vad den sparar tid. Och det finns så mycket mer möjligheter. Vi har en hel lista på moduler vi hade kunnat fixa in i det här programmet. Som hade gjort livet så mycket lättare för praktiskt taget alla. Så om ni använder DaVinci Resolve Studio och ni gör videos ganska ofta.
då skulle jag säga att toolboxen är det bästa att ha Practice Toy, för att den tar bort alla repetitive tasks. Men om ni är intresserade av DaVinci Toolbox så kan ni ta och kolla i beskrivningen, jag kommer länka den här. Låt oss hoppa in i member-kommentarer. Vi har det Swedish Emil som säger: "Härdan efter kallar ni alla mig Professor Redstone." Ja, exakt, det måste vi göra nu. Professor Redstone, Emil Stamsite Redstone. Poi Poi LM skriver: "Kan du spela mer Revenger?" Det är ganska kul att säga. Jag och Kia har spelat igenom hela det spelet från början till slut. Och vi tänkte lägga upp det som en serie. Så jag la upp, jag tror, 2 avsnitt. Det var jätteopopulärt. Men när vi la ut dem så hade vi redan spelat igenom hela spelet. Alltså jag har säkert 30 timmar material av det spelet eller någonting. Och det ligger fortfarande kvar. Och sen tänkte jag lägga ut det för members. Upptäckte att, oh shit, det här tar för lång tid att sätta upp på grund av just exakt den anledningen jag snackade om DaVinci Resolve innan. Så nu, precis när du skrev detta, så kom jag på att, oh, jävlar, det hade jag kunnat sätta upp nu med ett knapptryck. Och då hade jag kunnat dra in ett material, klicka en knapp. Dra in nästa råmaterial, klicka en knapp. Dra in nästa råmaterial, klicka en knapp. Och sätta upp allting till en hel jävel. Fan, det vill jag testa, men jag vet inte om jag kommer ha tid med det på ett tag. Jumbo Storm skriver: "Som påminnelse, som Mattumum sa, glöm inte att gå ner i bunkrarna, för där kan det finnas extra loot såsom Titanman." Jag tänkte på det faktiskt när jag satt och redigerade klippet. Att shit, vi har ju åkt därifrån. Nu när jag skriver det här så kan det finnas en risk att ni redan spelat ut spelet, men hoppas att kunna hjälpa er. Vi har faktiskt inte spelat ut igen. Vi håller på att bygga om flotten just nu. För det var många som sa att grejen med Raft-serien är att vi bygger om flotten hela tiden. Och det är det som är det roliga, och inte själva storymässigt. Utan det roliga är när vi bygger om flotten och uppgraderar den och så vidare. Så det har vi gjort faktiskt de senaste gångerna nu. Och det betyder helt enkelt att vi kan åka tillbaka till den ön och kolla de ställen också. Om vi kommer ihåg det denna gången. Jarvbrak skriver: "Du borde göra en ny serie på Hydroneer. Det har uppdaterats en del sedan du körde det sist, och det finns mycket mer maskiner. Det känns som ett spel som du hade tyckt om och det skulle gå bra på din kanal." Jag för mig det gick bra på min kanal. Jag för mig det bara var väldigt långsamt i spelet, och man kunde se slutet typ direkt bra, för jag spelade väldigt tidigt. Men jag är sugen på att köra igen, definitivt. Jag har kollat på Let's Game It Out när han kör det helt crazy. Och han gör ju typ inte några uppdrag riktigt, han bara leker med spelet. Så att köra det på rätt sätt hade kanske faktiskt varit kul. Just en sak som jag glömde snacka om i introt är ju X-Gamer. Och inte bara att jag ska snacka om det, utan jag hade så jävla otur med för den kontaktpersonen jag har på X-Gamer skrev till mig att om de har en annan rea eller någonting på gång på hemsidan, då kommer rean inte fungera. Men min kod fungerar fortfarande, så jag får fortfarande lite grann för det om ni använder min kod, även om ni inte får liksom den 10% applicerat på vad det nu är för ny rea de har. Så obviously hade de en kampanj precis när jag gjorde andra Reddit kaosavsnittet, och det gjorde att de 10% inte fungerade, men deras egna rea var bättre än de 10%, så det var ändå lugnt så sett. Men det blev ännu värre, för att precis när jag la ut i förra Reddit kaosavsnittet och gjorde reklam för X-Gamer, så hade de en countdown på deras hemsida tills den här rean skulle börja. Så den hade inte börjat än, och den här countdownen tog upp hela hemsidan. Så man kunde inte köpa någonting från hemsidan under tiden den countern var igång. Så precis när jag la ut den här videon, så för det första fungerade vi 10% som jag snackar om. För det andra så fungerade inte hemsidan överhuvudtaget, för att de gjorde sig redo för att göra värsta rean typ. Så obviously var det den absolut värsta tajmingen att göra reklam för X-Gamer. Men livet fortsätter, och ni kan fortfarande använda Stamsite-koden. Obviously, ni kommer kunna använda den hela tiden så länge jag är partner med dem. Och då ska vi se, ska vi ta och blanda en liten sån här också eller? Det här är Somberry, så det är strawberry smak. Så jag hoppas att den här är god. Det känns som att jag så här blandar så här kemikalier liksom. Och sen måste man bli en shakerboy, obviously. Om ni någonsin undrat vad det jag menar när jag säger shakerboy, så är det detta. Man shaker den här, och då är man en shakerboy. Det är bara ett dåligt skämt, okej? Förutom det så obviously kan du se att X-Gamer-loggan som är 3D-printad är uppe på det. Ja, okej, jag har bara tejpat på den på en skärm. Ja, ni fick mig. Jag tycker att ni ska tänka mer på vad innehållet är och inte på hur det är utfört.
Men om ni vill ha någonting på X-Gamer så kan ni använda min länk i beskrivningen, så kommer den automatiskt applicera den här Stamsite-rabattkupongen på 10%. Plus att jag får lite för det. Och det verkar också som att kampanjen är över nu. Det var också en annan grej. Man kunde inte köpa shakers när kampanjen var igång. Så ni som ville börja med det kunde inte ens börja med det, vilket är ganska konstigt. Den var lite, smakar sur jordgubb typ. Den var helt okej, god, men inte riktigt min favoritsmak. Men nu hoppar vi in till Reddit. 60 upptömningar, big brain. Så det ser ut på datorn som att jag har en 9 tera disk. Och sen har den också backup på en 3 gig. 9 terabyte med 3 gigabyte backup. Ja, det är bara big brain alltså. Är det här en cheap laughs? Så jag tog och printade ut en gigantisk jävla rund cylinder som skulle passa i det här hålet precis. Men jag räknade fel, så det var hur svårt som helst att få in den. Och inte nog med det, eftersom det var en platt yta längst upp, så var det ännu svårare att faktiskt få in den. Så jag tog och printade ut en annan variant som hade en spets på toppen. Men den var fortfarande för bred, så även om jag hade spetsen så gjorde det ingenting, bara för att själva diametern på den var fortfarande för bred och kom inte in i hålet. Så jag tänkte jag måste ta och testa hålet innan jag printar ut massa stora grejer igen. Så jag tog och printade ut den här. Och det här var bara en så här testdiameter, så lyckades jag få in den där så visste jag att det var rätt diameter, och det lyckades jag med. Men den passade inte jättebra, eller den var extremt tight, så jag tog och printade ut det. Och nu när jag hade fått alla mått rätt så tog jag print ut min sista, och det är de här. Så båda de här har en liten spets i sig som har lyckats få in dem. Oh my god, det var en lång jävel alltså. Det kunde misstolkas hela vägen. Jag kommer inte ens ihåg vad det var jag sa där någonstans. Det var bra du. När du frågar AI vad Stamsite egentligen heter. Jag tror att Stamsites riktiga namn är Stefan. Och det är my AI, det är Snapchats AI. Du måste ju fråga ChatGPT för att det är bättre. Vad är Stamsites riktiga namn? Jag ber om ursäkt, men jag är inte säker på vad du menar med Stamsites. Kan du ge mig information eller kontext om vem du talar om? Den svenska YouTubern Stamsite. Det kraschade! Jag kan inte skriva mer. Det var sån error generating a response. Snapchats AI försökte i alla fall. Det är bra. Stefan är mitt namn. Så om ni hade kunnat kalla mig Stefan i framtiden så att AI fattar vem jag är, så hade det varit bra. Scrap Mechanic Challenge Pad Recreation. Unofficial Stamsite Challenge Pad. Men då har du byggt den? Den ser typ exakt där ut, eller? Ja, det är därför det är en recreation. Den är ganska ikonisk ändå, den plattan. Alltså. Om du vill ha ner den, fråga bara om workshop-länken. Har jag inte gjort att ni kan ladda ner den plattan? Det är the official challenge pad, alltså. Men har den utfällbar mållinje med hook? Nope, kunde inte mäta målet bra med video efter att den inte visas tillräckligt. Tänk inte att den behövs eftersom den bara användes två videos. Du var i alla fall ärlig. Oh my god, jag vet vad det här är. Terios, han säger att du stannar för rött ljus när du spelar GTA. Och du suger på Forza Motorsport. Hur känns det? Det är typ rätt. Jag trodde det skulle vara jag ska fan döda honom grejen. För det är samma, alltså det är samma grej, samma serie. En mysig kvällspromenad på morgonen. Var kurs, Nyman. Jag har rätt kurs. Bra jobbat, Marre. Nu är min macheta förstörd. Nej, nu är min grej död. Jag är så bra på svenska. Men någonting jag är lika bra på som svenska, det är flaggor. Vad är ens en meteoroid? En asteroid? En meteoroid? Vänta, vad finns det inte något som heter meteoroid? Vad kommer metroid från då? En meteoroid är en litet interplanetärt objekt av sandkorns till klippblocksstorlek. Det är väl det jag menar, eller? Vad är en asteroid då? Asteroider är en typ av små himlakroppar i solsystemet i en omloppsbana kring solen. Så en meteoroid är inte en asteroid. Men en asteroid är en meteoroid som har en omloppsbana kring solen. Det är praktiskt taget samma sak. Och jag vet inte när jag snackade om den grejen eller vilken kontext. Men min gissning är att jag inte menade asteroid, utan jag menade meteoroid. Så jag kanske hade rätt till och med vid det här laget. För en gångs skull kanske min big brain visste. Eller jag kollar fortfarande upp det, för jag visste inte om det. För en gångs skull så kanske min tur vände sig. Ah, vi köper det.
En mysig kvällspromenad på morgonen. Lite mysig damm här och en mysig kvällspromenad på morgonen liksom. Ja, där fick vi kontexter i alla fall. Och så kan man sitta där ute och dricka en slurp av förlorad seger. Om jag någonsin släpper en bok, då kommer det vara en ordbok. Hittade denna på YouTube som var om Stamsite. Stamsite är en kille med runt 300 000 prenumeranter på YouTube och ligger ganska bra till just nu på YouTube. Men han har några hinder. Han redigerar bra och lägger ut bra titlar och funnels. Men hans views är inte jättebra. Om vi tittar här i baktiden, då är det så att han har runt 600 000 visningar på varje video till 1,5 miljoner. Och det är riktigt bra för att vara en svensk YouTuber. Men han laddar bara upp en gång i månaden just nu. Va? Men förr i tiden laddade han upp runt 4 gånger i månaden. Och va? Det är riktigt bra. Men fortfarande inte bättre, som sagt, Duno laddar upp runt 8 videos i månaden till 16 videos i månaden. Och det är lite bättre. Men han ligger fortfarande väldigt bra till. Men hans views har minskat på senaste tiden. Det har gått riktigt dåligt för han. Och han ska nog börja ladda upp lite mer om han vill ha mer views. Det går ändå hyfsat okej för honom, men det går riktigt bra för honom. För att det går riktigt dåligt för honom just nu. Och vadå en gång i månaden? Hallå, jag laddar upp varenda dag så länge jag kan. Jag har faktiskt laddat upp lite sämre på senaste, men det är på grund av de sakerna jag snackade om tidigare och att jag inte vill gå in i väggen. Och mina gamla videos låg inte på miljoner av visningar i average. De har råkat komma upp i miljoner av visningar efter flera års av att de har legat uppe och liksom hamnat i omlopp. Man kan inte räkna på det sättet. Och snart när vi introducerar fler karaktärer, då jävlar, jag har planer. Min reaktion efter senaste Reddit-kaos-avsnittet, han lär sig aldrig vad som är skillnaden. Är detta ett krig du har startat nu? Så du gör mig så jävlar! Är det ett kokt ägg? Vänta, kunde du inte ens knäcka ett ägg? Hur lätt som helst att knäcka. Det måste vara meningen. Du kan inte seriöst sitta och säga att du inte ska kläcka ett ägg med det här. Även om det var skämt så var det jävligt kul. Jag kommer inte ens ihåg vad det var vi bråkade över. Vad var det? Det var någonting jag sa konstigt. Oh well, du kan inte kläcka ett ägg i alla fall. Shaker gang har fått en ny medlem. Let's go. Vänta, det ser nästan ut som samma smak som min också. Och det är Eklundan. Let's go. Shaker gang. Fin bild från fredags stream. Väldigt intressant. Det där är så mycket jag har tränat på fritiden. Jag är så biff just nu. Och här vill jag visa upp mina muskler. Så det var det som var Gameplay Side. Älskar när man är mjölkartong. Jag älskar den här quoten. Den är så jävla bra. Jag tänkte mig att det skulle vara han, hon, hen. Inte han, hon, mjölkartong. Fan, det är jävla svelet. Alltså, jag och Dan och så kör igen. Och där är Reddit Chaos över. Så ni kan se alla medlemmar som rabblas upp här. Tack så himla mycket till alla er som är medlemmar. Snart kommer Dead Island 2 för members. Skriv gärna om ni vill ha den också på main-kanalen. Glöm heller inte att tumma upp och adda i Pixeldespel. Köp merch också, det är säkert 20% off för det, allt det. Och så ska vi ta och kolla in dem som har blivit medlemmar sen förra gången. Så det är de här. The Blue Emerald, Nomis FFS, Melker Malmström, Smurre. Vänta, är den här riktiga Smurre? Okej, det är inte den riktiga Smurre, men det har Smurre som på bilden och Smurre som det har. Sir Toucan. Sen har vi Koffer Donut som kommer tillbaka som generös stammis. Och vi har också Dark Smite som kommer tillbaka som ultra generös stammis. Och samma gäller Christian Andersson som också kommer tillbaka som ultra generös stammis. Tack så himla mycket till er. Tack så himla mycket till alla som har blivit member överhuvudtaget. Och tack så mycket till alla som har kollat. Ha det så bra. Och hej då.